Tack för det! Aj. Tack för en bra match. Vad är det? Där har vi... Det här är inte någon optimal landning. Det här? Ja. Vad fan, det här har ju funkat skitbra. Jag är snart 70 bast och lever fortfarande. Jag är i toppform. Mitt livsform, tror du väl? Du, min morsa. Alltså hon hade 8 sockerbitar i en kaffekopp. Och så här mycket smör på mackorna. Och hon lever inte längre. Tyvärr. Skål. Ja, det där kommer du inte stå där länge på. Onödigt dit är det också. Men det där är inga bekymmer, vet du, med de här gasna jag har. Kanske kaviar på sen. Men jag föredrar choklad. Skål på det, Stina.